Hej och välkomna. Vi ska tala om någonting som jag tror nästan alla har varit med om. Jag med mina tre barn har varit med om det väldigt mycket. Och det är hur det är kring matbordet. Jag tror att alla har en bild av den här underbara familjemåltiden där alla sitter och pratar och äter. Som man ser på film och läser om och sådär. Och så är det inte alltid. Det här till exempel är ett exempel. Familjen sätter sig och ska äta. Ett av barnen vägrar att sätta sig. Han heter Olle och han är 7 år gammal. Han vill ha specialmat. Han springer ifrån och hela familjen blir väldigt störd. Irritationen växer och varje måltid blir ett rent helvete. Vad gör man? Ja, vi fungerar väl olika alla människor. Vissa tycker om att sitta tillsammans, andra tycker inte om det. Mm. Så frågan är egentligen vems problem det är. Är det Olles problem eller är det föräldrarnas problem? Mm. Kan man börja med? Mm. Ja, för det tror jag att många inte tänker på är varför har vi en tanke om att just den här middagen klockan 6 varje vardag, det är då man ska göra allt det här familjebondandet liksom, eller myset och så prata hur dagen har varit. Och för vissa kanske det funkar jättebra, för andra fungerar det inte så bra. Och inom en familj kan det också vara olika. 3 familjemedlemmar gör det jättegärna, en fjärde gör det inte. Mm. Och risken är att det blir jättemycket negativ fokus på det barnet som inte gör det. Ska man hitta andra platser och stunder då istället om man vill ha det där? Ja, till exempel Olle kanske kan komma tillbaks efter att alla andra har ätit och sitta. Mm. Eller äta någon annanstans till exempel. Ja, eller också så, om det nu är viktigt att prata igenom dagen, det kanske är bättre att göra det innan man går och lägger sig eller i någon annan mysig stund. Att vi ska passa oss kanske för att hänga upp oss vid att det är en specifik stund. Då tror jag föräldrar känner. Ja, men det är väl jättebra när de ska ut i livet sen att de vet hur det är att sitta och vara social vid ett matbord. Ja, absolut. Ja, men det där kommer barn lära sig. Okay. Att de vet hur andra förväntar sig att man ska göra det. Men för risken med, jag menar, det finns väldigt många barn som beter sig annorlunda än vad vi kanske vill eller förväntar att de ska göra. Men risken med att vi försöker liksom uppfostra dem i en annan riktning, det är att vi inte tar tillvara på det som de är unika i. Mm. Det här kanske är liksom en jätteaktiv kille som kommer bli sportstjärna när han fyller 20 år eller sådär, va? Och jag tänkte också på det här att träningen sker ju inte bara i hemmet kring sociala aktiviteter, utan det är ju i skolan. Mm. Där sitter man ju också i matsalen, i klassrummet är det jättemycket social träning också. Men är det här ett föräldraproblem, låter det? Så man måste först titta på vad man själv har för förväntningar. Är det så? Ja, det är i alla fall en del av det. Sen så beror det ju, som vi pratade om sömn, så det kan vara olika saker som förklarar det här. Och det är kanske inte alltid bara föräldrarna. Så. Men det är nog en del av det, att man behöver fundera varför. Är det här ett problem egentligen? Eller är det att jag tänker att det är ett problem för att jag har med mig en massa värderingar från min uppväxt? Eller så? Om man nu är 2 föräldrar, vilket är i många familjer, då är det 2 viljor kanske. En tycker att det är jätteviktigt och en annan tycker inte det. Just det, och då är det ju bra att komma överens. Inte inför barnen i den här kaossituationen. Ja, utan när det är lugnt och man kanske kan, när man har tillfälle att prata med varandra och komma överens. Hur ska vi värdera en sån situation i vår familj? Mm. Och i vissa situationer kanske man inte behöver komma överens om, för det gör inget att vi har lite olika idéer. Mm. Vissa situationer kanske det ändå blir väldigt viktigt att komma överens. För att där kommer en tittarfråga. Det är en orolig förälder, en mamma, som säger att jag har en son som fyller 7 år. Han vill bara äta makaroner med ketchup. Och varje måltid blir en kamp. Jag ställer fram maten som resten av familjen äter, han vägrar, och då ger hon honom makaroner. Hon är väldigt orolig att han inte får i sig tillräckligt. Mat kan ju bli ett terrorområde. Verkligen. Absolut. Och det blir ju väldigt laddat för resten av familjemedlemmarna också. När det blir ju också både för resten av familjemedlemmarna, men också för pojken i det här fallet, att varje matsituation blir ett så stort problem. Och fokus på att han är ett problem. Mm. Ja, det är ju det som riskerar att hända i sådana här situationer. Att vi pratar så mycket om att han inte kan äta den vanliga maten eller sådär. Så att vi liksom låser fast oss i ett mönster. Även om han kanske skulle, om vi bara hade ignorerat problemet i en vecka, så kanske han hade ätit sin broccoli om det skulle vara så. Mm.
Jag har ett litet tips. Det var faktiskt min man som kom på. Man sätter fram barn som inte äter grönsaker rätt vanligt också. Man sätter fram lite roliga skurna grönsaker innan middagen är klar. Som såna här snacks. Och då börjar de käka utan man vet om det faktiskt. Just det, för då är det jättebra. Motivationen finns där då. Men det är också så att en unge kanske ställer till det för övriga familjen. De andra syskonen tycker att det här är jättejobbiga middagar. Ska man då liksom bära ut det här barnet eller säga till du får inte vara med nu? Men ofta så blir, alltså jag tror att ofta så blir problemet på grund av att man fokuserar på att det är ett problem. Att man som förälder säger nu gör du fel eller sådär. Det blir väldigt mycket fokus på det. Så ganska ofta så kan man, dels man kan belöna positiva beteenden istället för att bestraffa negativa beteenden. Det är som en grundprincip i psykologin kan man säga. Att det fungerar väldigt mycket bättre. Men sen är det också att vissa negativa beteenden, om du ska kalla det, kan man faktiskt ignorera och säga okej, det är bara. Så. För att vi fokuserar på det leder till att det blir ett större problem. Och de andra barnen som sitter där och lider? Ja, och där får man ju som förälder kanske också gå in med lite gränser. Det är det här som är liksom accepterat i vårt hem och så får man ju ha åtgärder för det också. Mm. Att barnet kanske får äta senare. Framför TV eller så. Mm. Det blir lite antingen kan ses som belöning eller bestraffning då. Ja, eller struktur. Man får göra det som fungerar för just det barnet. Att en unge som äter makaroner, det kan man göra till problemen. Det behöver inte vara ett problem, låter det som. Så kan man uttrycka det kort och enkelt. Och det, frågan är också, är det föräldern som har en idé om att han äter faktiskt bara makaroner? Ofta så är det nog inte så i praktiken när man tittar lite mer nyktert på situationen. Det kan vara bra att skriva upp kanske så ser man hur det är. Ja, vem har vi vill ge en hemuppgift? Jag kan göra det. Mm, varsågod. Ja, jag tror att fundera igenom lite kring vad ni har med er själva för värderingar i ryggsäcken hemifrån och från er egen uppväxt. Till exempel i middagssituationerna är det då vi alla måste sitta ner och prata i en timme och diskutera hur dagen har varit. Eller kan man göra det någon annan gång? Bra. Mm. Det låter så enkelt, men det är ju inte alltid det. Men uthållighet ger belöning. Ja. Oftast är det så. Ja. Och ni där hemma, mejla in frågor. Våra barnpsykologer ska svara på så många de hinner. Och återkoppla gärna och berätta hur det går med de här hemuppgifterna.